Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Eat Good Day Trying. Idag som ni ser så har jag sommarfrisyren igång och vi ska laga något sjukt höstigt. Vi ska laga soup dumplings. Jag som alla andra i hela världen har blivit mesmerized av TikTok och all den fantastiska mat som faktiskt lagas där av rätt många. Så har jag sett de här soup dumplings, vilket är dumplings som du ångar av och bland ditt kött så har du blandat i lite så här kuber av en riktigt bra nerkokt fond eller buljong liksom. Så när du väl ångar dem sen så är det liksom en soppa där inne och fantastiska smaker som du nu har kokt din buljong utav. Så det ska vi göra idag. Till det ska vi göra en liten sesam soja-dippa som man kan dippa dem i ifall du vill ha lite mer umami och sälta så här i din rätt. Vi kommer att göra dumplingdegen från scratch, vilket är supersimpelt. Det är bara mjöl och det är vatten som blandas ihop till en slät deg. Kavlas ut, sen skär ut med stansringar. Har man ingen stansring kan man ta en mugg eller så här hemma liksom. Sen fyller man det, trycker ihop det som jag kommer att visa hur man gör. Och sen ångar man det. Idag har jag ingen steambasket med mig. Utan vi kommer ånga i en stekpanna som vi fyller med vatten. Och sen kommer vi lägga en tallrik med bakplåtspapper där vi kommer att ställa våra dumplings på. Och locka upp på det för att visa hur man kan göra det enkelt hemma. Annars, ifall man har hemma så kör man ju en steambasket såklart. Har man en riskokare så brukar man få med en liten ångkorg uppe på liksom. Men jag ska visa hur man gör det enklast hemma idag. Så häng med! Så vi kommer att göra är att börja blanda färsen. Jag har köpt blandfärs på kalv och gris. För att jag vill ha ett mjukare färs liksom. Får man få från kalven, mjukare kött. Och sen vill jag fortfarande ha det här fläskiga liksom. Men jag personligen tycker inte om när det smakar för mycket gris. Vilket det gör när det är kokt. Det spelar nästan ingen roll vad det är för styckningsställ från grisen. Det smakar mycket fläsk. Och det får du bort rätt mycket genom att ha kalv som är rätt mellow liksom. I den här blandningen så kommer vi ha salt och peppar, vi kommer ha lite ingefära, vi kommer ha chili, vi kommer ha mynta, vi kommer ha olika kryddor som vi kommer att skriva här nere i kommentarerna hur jag gör min. Men det här är fantastiska med denna rätten är att du kan smaka upp den hur du vill enligt dig själv. Och du kan använda all sorts färs. Jag föreslår dock att du använder mer finmalen än grovmalen. För skulle du köpa typ högre färs eller så som du har till burgare hemma så blir det väldigt tuggigt ifall du kokar det. Så här har jag mätt upp mina kryddor, sesam, ingefära, lite paprikapulver, lite chilipulver. In med det. Salt. Salta inte för mycket för när vi har vår buljong också, där är mycket smak i den. Om du har köper du fond eller buljong hemma, typ så här fond du chef som redan är liksom i bitar, så kan man alltid hacka ner dem. Men kom ihåg att det är också salt i dem, så salta inte för mycket. Peppar. Sen kommer jag ta min egen fermenterade vitlök. Mycket umami, mycket sötma i den liksom. Det är en sån fantastisk grej att göra som man inte orkar göra hemma riktigt för det tar så lång tid. Det kostar rätt mycket med el och så också. Men som ni ser så är det liksom, jag använder solovitlök. För att jag tycker om att istället för att hålla på att skala en hel boll liksom. Svarta, fina, mjuka, luktar fantastiskt, luktar, det är så svårt att förklara, karamell. Fast vitlök. Mycket sött liksom. Och de kommer vi bara hacka ner lite så halvgrovt liksom. Vi kommer ha i lite ponzu i. Ponzu är soja blandat med yuzu, vilket är en asiatisk citrusfrukt. Yuzu i sig själv är inte alls har inte lika hög syra som citron till exempel. Och mycket mer sötma. En fantastisk balans i en otroligt bra produkt att ha hemma till marinad och så här. Så bara egentligen en liten skvätt. Och med tanke på att den är utblandad sojan så har den inte så mycket sälta heller. Så att, men kom ihåg att det är rätt mycket sälta runt om, så var försiktiga. Har ni handskar hemma, kör handskar så slipper ni bli kladdiga. Gillar ni att bli kladdiga så blir kladdiga. När ni har smakat upp den, eller när ni har blandat i kryddorna så här och ni vill smaka den och ni är osäkra om ni vågar smaka den rå eller inte, gör inte då det. Utan gör ett stektest. Ta fram en stekpanna, ta fram en liten bit, forma den som en biff och stek den utan salt, utan peppar, utan olja. Tills den är färdig, smaka och se hur det smakar. För så kommer den smaka sen i dumplingsen också. En liten bit har inte skadat. En. Salt och peppar. Och vi får ta lite salladslök. Och så bara, vi kommer använda det gröna i själva smeten också. En sista mix nu och sen kan vi stoppa färsen i kylen medan vi gör smeten till, eller degen till dumplingsen.
Sen har man ju som sagt, jag gillar att koka fond, så jag har kokat en väldigt stark koncentrerad fond. Jag kommer att smula ner den i mindre bitar i min färsblandning här. Och tanken med detta är att det ska inte gå ihop med färsen, utan det ska bara vara liksom bitar, så att sista är att du vänder om det. Så, in i kylen medan vi gör degen. Som vi sa i början så är degen till just det här receptet jävligt simpelt. Det finns, vad jag vet, 2 olika sorters dumplings du kan göra. Du kan göra en soft bun, vilket är nästan som barbröden liksom. Som du också kan fylla med och koka så här, eller ånga. Och så finns det de här tunna som bara görs på mjöl och vatten. Blandas ihop till en slät deg, kavlas ut, stansas ut och sen fyller du. Jag tycker om den här för att den är enklare att göra när du vill ha någonting snabbt och gott liksom. Så det receptet kommer jag köra på idag. Och så kör vi det andra någon annan gång. Receptet till denna här är 250 gram mjöl, 1,3 deciliter vatten. Och kom ihåg att bakning är inte som matlagning, när mått och sånt, det gäller liksom. Det måste vara exakt. Det är någon som har tagit fram det här för att han vet att den binder bäst. Sen klart man kan tweaka lite grann med kryddor och så här, men grunden så är receptet 250 gram mjöl, 130 ml vatten. Okej? Och sen bara blanda tills vi får en fast deg. Till slut har vi en fin deg. Rätt livlös egentligen, för det är bara mjöl och vatten. Men vi vet ju att det här kommer bli en fantastisk produkt i slutändan. Så kom ihåg det nästa gång ni köper till så här gyoza papper och sånt i frysen på Kina-butiken, så att det är bara mjöl och vatten. Gör det hemma, det är jättesimpelt. Det finns även kit på Amazon och sånt hur du gör dina egna dumplings. Där får du en stansring och du får en press så du kan fylla dem. Se till att ha en rak bänk hemma. Här är mina köksbänkar lite buckliga för man ställer varma kastruller och så vidare. Skitsamma. Vi kommer att därför kavla ut den på skärbrädan. Då tar vi en liten del. Tar lite mjöl. Så kavla ut. Och jag vet inte om ni har sett guides på där innan, men då har de sådana små kavlar liksom. Jag vet inte vad man får tag på dem, säkert Amazon också. Men vi kan använda en vanlig kavel också. Av 2 anledningar vill jag ha degen så tunn som möjligt. 1. Det går snabbare att tillaga själva degen. 2. Du kan fylla den med. Har du en tjockare deg så måste du knyta. Då blir knuten tjockare, då får du mindre fyllning i. Här tycker jag har vi en rätt schysst storlek. Så jävla silkeslen när du blandar den. Det tar ungefär 5 minuter med liksom pressande och vikningar och så här innan degen är helt färdig. Det ska ta den tiden. Om du viker den fortfarande liksom spricker så här, då är den inte färdig. Så fortsätt pressa. Stansringar, ungefär stora som din handflata. Och sen pressar vi ut. Och så använder du samma deg igen till nästa gång. Och så upprepar den processen tills du har så många dumplings som du vill ha. Så har jag gjort mina 8 stycken plattor och nu ska vi då fylla dem med vår smet. Och man brukar säga ungefär 1,5 till 2 teskedar. Det är rätt lagom. Du vill inte äta några stycken. Det är ju en mellanrätt liksom. Se till att det är lite av den här fonden också i varje, annars blir det ju inte den här soppeffekten liksom. Och det här är andra gången i mitt liv jag gör detta. Jag är långt ifrån duktig på detta. Så ni är ju med mig och lär er samtidigt som jag lär mig. Men den tekniken jag har hittat som funkar är att lyfta upp den, forma ring med fingret. Lägg den där inne och försök trycka ner lite. Så du får en liten skål. Så. Och sen bara väck. Sen gör du nästa väck. Och så bara fortsätter du bygga. Så du klämmer den liksom som små väck runt om hela. Och då blir det ju rätt tjockt där uppe och därför behöver den då ångas. Men det är därför
Du behöver en tunn deg för att då tar det inte lika lång tid. Så väck, väck, väck. Så har du små penningpungar liksom. Och sen har vi då vår lilla tallrik med bakplåtspapper. Och så gör vi likadant på allihopa. Så här har vi alla knytena färdiga. Nu kommer vi koka upp vatten i vår stekpanna. Så för vattnet koka kommer vi försiktigt lägga ner tallriken. Lock på, låta dem koka i ungefär 5-6 minuter. Okej? Så under tiden de här kokar nu i sina 5-6 minuter så ska vi göra så en liten dippsås till den här fantastiska rätt. Så det är ju redan buljong i liksom, men när man biter tag i först så nästan så dricker man ju upp den. Och då kanske den känns lite torr. Eller så vill man ha mer. Och då gör vi en liten dippa. Vi kommer använda sesamolja. 2,5 matsked ungefär. Ponsun. Kommer ju sojan in då ju. 4 matskedar ungefär. Rålök. Saltpeppar. Grön chili som vi bara skivat ner. Och en till av de fermenterade vitlökarna. Och här kan ni hacka över vitlöken lite mer. Och den här dippan är en sån typisk dippa som om du vet att du ska göra dumplings imorgon, gör den då idag. För att så länge den står, desto godare blir den. Alltså alla smaker hinner dras ut i vätskan som är i, vilket då är sesamoljan och ponsun. Liksom. Så gör den dagen innan. Gott. Så, nu är dumplingsen färdiga. Då tar vi upp dem. Ser jättetrevlig ut. Oj. Jag blir glad som ett barn på julafton. Jag vet vad som är i. Men jag ska ändå få öppna mitt paket liksom. Förstår ni? Först och främst ska vi toppa dessa med lite sesamfrön och salladslök. Kommer lite närmare ska vi skära upp en och se hur de blir. Ska vi se om det är någon soppa i dem. Ejo! Fy fan vad gott. Så ser de ut på insidan efter vi har hällt ut soppan. Då kan vi alltid bara ta den här blandningen med löken och sesamfröna. Vår fantastiska dippa. In med den och äta resten. Alltså det här var jättegott. Fy fan vad smarrigt. Jättesimpelt att göra. Det gick verkligen jättefort. Jag skriver receptet här nere i kommentarerna. Kom ihåg att smaka upp färsen med vad ni vill. Jag kommer skriva mina kryddor, men gör det alla jag själv liksom. Okej? Testa det. Kommentera nedan ifall ni har gjort det och hur det smakade. Vi ses igen nästa gång. Hej!